kaffe på jobbet istället för att jobba. Jag heter 40 år till. En gång var jag 20, då åkade jag spela de här låtarna. Nu är jag nästan 20, så jag orkar inte längre. Ja, man är inte 20 längre. Hej, så. Fy fan. Ja. Pressnummer! Det handlar om typ 90-konton. Sådana här välgörenhetsföreningar. Det handlar om att skänka pengar till Mikael Persbrandt. Nej, det gör det inte. Det är inte. Nej. Visst är det så? Fan, ni har ju skrivit saker däremellan. Ja, för fan. Det är så fint. Du läser en fin stil. Där. Ja, förlåt. Men det handlar nog om politiker då, tror jag. Är jag rätt ute då? Jävla as. Ständigt. Man sluta aldrig. Faktiskt. Det här när vi försökte vara Slayer. Då skriver vi den här låten. Mer trash än så här kan vi inte bli. Skrivit alla låtar på den här strängen. Ja. Jävla otursförföljda. Saken har du aldrig. Finns det någonstans? Var det någon som sa ja någonstans? Ja, det kommer det. Ja, fy fan vad fint. Spela strängar! Joakim heter han. Joakim. Vi har sovit i hans källare. Vi älskar honom över hela vår hjärtan. Det är jävla fin kille. Ja. Ja, det är dåligt med dansen tycker jag. Är det för att Black Jack är i stan idag som ni... De som inte vill dansa i kitt stället, eller? Ja, det ska ni fan ha en låg för. Har lite drum and bass.